Sådär igen, välkommen till spel 2, jag ska köra lite. Jag ska ge iväg 50k på Xplay, på Xplay överhuvudtaget. Som är en server då av XSimonsGX, som inte redan vet vem det är. Så borde ni checka in hans kanal, lägger inte den i beskrivningen för jag tror alla av er redan följer den. Men så ja, jag kommer ge iväg 50k på Xplay. Och det ni behöver göra då är att tumma upp avsnittet, eller tumma upp det här avsnittet, prenumerera, och det är det ni behöver göra. Så, ja, jag kommer ge iväg det här då när det är 10 stycken kommentarer, och det måste vara 10 stycken kommentarer och 10 likes samtidigt för att, annars liksom, är det någon som inte har likat eller kommenterat. Så, jag önskar er helt lycka till och glöm inte att prenumerera, likea och helt enkelt lycka till. Så ses vi nästa avsnitt. Ciao!